Linn Hegdahl, 27, kommer från Landskrona och har dansat pardans sedan hon var 10 år. Genom 5 säsonger har hon dansat sig till höga positioner i succéprogrammet Let's Dance. Däribland med Viktor Frisk, Lancelot Hedman Graf, John Lundvik, Filip Lamprecht och Filip Dikmen. I år valde hon dock att tacka nej till Let's Dance. När hon år 2021 deltog i Let's Dance tillsammans med danspartnern Filip Lamprecht, florerade rykten om att det fanns en romantik mellan dem. Detta har de dock dementerat bestämt. Både Linn och Filip hade då relationer på varsitt håll. Linn Hegdahl var och är fortfarande tillsammans med kärleken Jakob Persson. Filip Lamprecht var tillsammans med Peg Parnevik. De valde dock att gå skilda vägar vid tidpunkten och Peg uttryckte starkt missnöje över ryktena. Men någon som Linn Hegdahl har fått en bra kemi med är en annan Let's Dance-profil. Det är nämligen med Katja Lujan Engelholm, 32, som hon fått en riktigt fin relation med. Nyligen så valde de att ta ytterligare ett steg i sin relation, som danspartners förstås. I början av sommaren så arrangerade de två ett dansevent tillsammans, vilket blev oerhört populärt. Och nu har det blivit dags för dem att anordna ett nytt event. Söndagen den 10 september kommer jag, att Katja Lujan och lilla bebis i magen hålla i 5 olika dansklasser. Allt från nybörjarnivå till avancerad nivå. Det är bara att välja och vraka och sätta ihop sitt eget lilla danspaket, skriver Linn Hegdahl i ett inlägg på Instagram. På bild syns hur de båda dansarna omfamnar varandra och man ser verkligen att de funnit en vänskap för livet hos varandra. Men den vänskapen har inte alltid funnits där. De har sedan tidigare varit bekanta inom tävlingsdansen och sett varandra som rivaler. Skvallret är att Linn och Katja inte gillade varandra alls. Men i jämförelse med de andra så hälsade Linn och Katja på varandra. Alla andra hatade varandra. De gillade inte varandra men de hälsade, sa Filip Dikmen, 26, till Expressen när han dansade med Linn förra året.